Ho, ho! Här gör vi allt för att du ska få en lugn och skön jul. Tomteveckan har extra öppet från 09 till 21. Över 80 olika butiker och fri parkering. Ge bort ett presentkort om du vill vara lat och smart. Tomteveckan, 17 till 23 december. Välkommen till Erikslund Shoppingcenter.